فاعلم أنه لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Vad är det där för hälsning? Jag säger assalamu alaikum. Det var som att det gick ner. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vi är trötta, vi behöver lite det. Vi behöver energin, bröder. Vi börjar med att tacka Allah subhanahu wa ta'ala. All lov och prisord tillhör endast Allah azza wa jal. Vi prisar honom och hos honom söker vi tillflykt och förlåtelse. Och vi söker skydd hos Allah ifrån det onda i oss själva och ifrån det onda i våra handlingar. Och den Allah väljer att vägleda kan ingen vilseleda. Och den Allah väljer att vilseleda kan ingen vägleda. Och jag bär vittnesmål om att ingen har rätten att dyrkas utom Allah. Och jag bär vittnesmål om att Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam är Allahs slav och sändebud. Vidare, ärade bröder och systrar, aqida wal iman. Det här är den första lektionen jag någonsin haft i den här moskén. Alhamdulillah. Så jag tackar Allah för det. Och jag märker att hur mitt liv än har vänt och vridit. Även om jag bott utomlands, jag åkt dit, jag hamnat där, jag har varit överallt i den här världen. Ändå till slut, Allah han lägger mig tillbaka där jag kom från. Husby. Har ni hört det här, Husbybarn? Har ni aldrig hört det? Det här är Husbybarnen. Det där, det är från vår tid, Husbybarn. Riktiga Husbybarn. Sen det har bara gått vidare tills idag. Må Allah vägleda Husbybarnen. Amin. Så jag tackar Allah först och främst. Sen tackar jag även den här moskén, styrelsen och de som tar hand om moskén. Och alla andra som kommer hit och har stött mig i att kunna ha de här lektionerna. För profeten sallallahu alaihi wasallam sa att den som inte tackar människor tackar heller inte Allah. Så det hör till tacksamhet gentemot Allah att du även tackar människor. Tackar de som har hjälpt dig, tackar de som har gjort en tjänst till dig eller underlättat för dig och liknande. Så det hör till tacksamhet gentemot Allah. Det är det första. Det andra grejen också jag vill nämna, det är att de här lektionerna, det är inte så att vi börjar idag med måndagslektionerna. För er som har varit här tidigare så höll vår broder Nur de här lektionerna. Och nu är han i Medina för att plugga magister i det islamiska universitetet i Medina. Så jag inshallah kommer hålla lektionerna tills att han kommer tillbaka förhoppningsvis. Och vi ber Allah om framgång. Allahumma amin. Och de lektioner, eller det som jag tänkt att vi ska gå igenom under den här tiden, som ni kanske har sett på reklamen, ett väldigt intressant ämne. Och det är baserat på den här boken, grundboken egentligen, som heter Qasas al-Anbiya. Och den här heter Sahih Qasas al-Anbiya, vilket är de autentiska berättelserna från om profeterna. Det är jätteintressant, för många hör om profeter. Många växer upp med att de har hört någonting, de kanske har sett någonting. Ni vet idag folk, de gör filmer om profeter, de gör tecknat om profeter, de gör böcker och skrifter om profeter. Det är inte allt som är sant, eller hur? Så kanske barn eller kanske vi växer upp med att lära oss fel om Allahs sändebud och profeter. Och varför ska vi gå igenom det här? Någon kanske tänker, det finns viktigare ämnen. Orten brinner, grejer händer. Och du pratar om profeter. För att så mycket nyttor, så mycket lösningar, så mycket, vad ska man säga, visdomar finns i att lära sig om profeterna och deras liv, deras tid, historia. Lär man sig inte av historien? Har inte funnits problem innan? Självklart. Det fanns problem innan. Det har alltid funnits problem. Hur hanterades problemen? Var det små problem? Var det stora problem? Det fanns en tid då man dödade sina egna barn. Är det så idag? Hänger ni med? Det har funnits en tid, subhanallah, där man gick naken runt Kaaba. Det har funnits tider. Det har varit kaos. Subhanallah, men Allah sände då profeter och sände bud för att vägleda de här folken. Och från nyttorna av att lära sig om profeter och sände bud, det finns många nyttor, men jag har samlat några av vad de lärda har nämnt. Det är att vi kommer att se dem som våra förebilder. Och det är ett av dagens stora problem, förebilder. Är det inte?
Har du rätt förebild? Inshallah det går bra. Om alla ungdomar hade rätt förebilder, hade det gått bra. Har vi dåliga förebilder, då går det dåligt. Så enkelt är det. Vem är det våra barn vill härma? Vem är det våra ungdomar vill härma? Om det är bra människor, det blir bra. Om det är dåliga människor, människor som inte bryr sig om Allah, inte bryr sig om sunna, inte bryr sig om islam, inte bryr sig om att följa det som är bra och rätt och sunt förnuft och det som är gott. Hur kommer det då bli? Eller hur? Så genom att vi lär oss om dem, det ökar vår kärlek till dem. Och det ökar vår respekt till dem. Och det ökar att vi vill ta dem som vad? Som förebilder. Och idag tyvärr, de är inte förebilder för de flesta ungdomarna i våra samhällen idag. Och jag pratar om muslimska ungdomarna. För att inte prata om de andra. Jag pratar nu bara om muslimska ungdomar. Om du går och pratar, frågar dem, är profeten Ibrahim a.s. och profeten Isa a.s. och profeten Muhammed s.a.s. är det dina förebilder? Han kanske säger, vad har de sagt? Vad har de gjort? Berätta någonting. Noll. Kan ingenting. Subhanallah. Bland nyttorna är att vi kommer att se att de är de sanna ledarna man ska följa. Det kommer att bli klart och tydligt. För kanske någon tänker, de var människor, vi är människor, det finns goda människor idag, de var goda. Nej. De kommer se skillnaderna, de som lär sig om dem. Och det kommer även leda till att vi vill följa i deras fotspår. Och att vi vill göra de handlingar de gjorde. Och att vi vill säga de saker de sa. För att de är våra förebilder. Så enkelt är det. Det är inte svårare än så. Titta idag, om en ungdom har en artist som förebild, han kommer försöka klä sig som honom. Han kommer försöka posera när han tar bilder, stå som honom, prata som honom, var som honom. Gå i hans fotspår. Är det inte så? Det här vet vi alla. När vi har en förebild, vi härmar honom. Så enkelt är det. Även om det är en artist eller om det är fotbollen eller någonting. Vi klipper oss som honom. Vi spelar som han. Och sen till och med vissa får smeknamnen som dem. Subhanallah. Här vi kommer lära oss på riktigt. Subhanallah. Det är de här vi ska följa. Det är de här vi ska handla efter. Det är de här vi ska ta våra uttalanden från och följa. Och vi kommer även hoppas på att vi får träffa dem i nästa liv. För att våran kärlek har ökat till dem. När du hör om en person som Allah älskar. Varför älskar Allah den här personen? Och vi lär oss om hans liv. Då vi kommer älska honom. Subhanallah. Vi vill vara med honom. Vi vill träffa honom. Det finns ingen tvekan om. Den som läser och lär sig om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam utan att han älskar honom. När han hör om hans karaktär. När han hör om hans barmhärtighet. Hans ödmjukhet. Hans kärlek till den här umman. Det är omöjligt att han ska säga jag älskar inte den här personen. Jag till och med hade en lektion om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och det fanns en person i publiken som inte trodde på Allah. Hon sa efter lektionen, det här är överdrivet. Det här människan du har pratat om, det låter för bra. Hur har han ens funnits och existerat? Subhanallah. Det är för att vi lever i en smutsig värld just nu, en smutsig dunja. Med mycket ondska, mycket onda människor. Så när man pratar om profeten, de tänker, det där, Allahu alam, om det ens har funnits en sån här person. Nej, det har funnits. Och det finns dokumenterat exakt vem han var, hur han var, hur han såg ut och vad han sa. Allt finns dokumenterat. Och hans grav finns till och med kvar idag i Medina. Subhanallah. Och bland lärdomarna från att vi lär oss om profeter. Varför nämner jag de här sakerna nu? Så att folk när de tänker, ej, vi ska lära oss det här varje måndag inshallah. Att jag vill lära mig. För vi kommer då förstå Allahs visdom, Allahs rahma, barmhärtighet över oss. Att han ens har skickat sändebud. Tänker, människor är vilsna. Allah lät inte dem bara vara. Utan han skickade sändebud och profeter för att vägleda de här människorna. För att ta dem ut från mörker till vad? Till ljus. För att ta dem från vägar som leder mot helvete till vilken väg? Vägen som leder till Jannah. Kolla hur god Allah är mot människan. Och ändå folk de förnekade de här. Subhanallah. Så om du lever idag och Allah har låtit ditt hjärta tro på profeter och sändebud, smutsa inte ner den där tron. Ta inte, vad heter det? Gambla inte med den. För du har inte sett profeter och sändebud och ändå Allah har gjort att du tror på det. Med 1000%. Inte så här 50-50. Kanske han fanns. Allah alam, jag har inte sett Jesus ändå. Hur vet jag att han fanns? Nej. Vi vet att han fanns. Med 1000%. Hänger ni med?
För att Allah har berättat till oss, eller för att profeten Sassan har berättat till oss. Om du har det där i ditt hjärta, spela inte bort det. Byt inte ut det mot någonting alls. Genom profeten och sen debuden lär vi känna vem? Vem? Jag frågar er. Vem lär vi känna via de här människorna? Ha? Allah. Hur känner du Allah om inte via profeten och sen debud? När du står och gör dua och ber om saker och ting, du vet att Allah hör och ser. Hur vet du att Allah hör och ser allt? Hur? Via vem? Via hans profeter och sändebud. Som han skickade med budskap. Allt det här. Du står här idag. Du är i moskén idag. Du ska göra salat till vem? Till Allah. Hur lärde du dig ens känna Allah? Hur lärde du dig att du skulle be? Hur lärde du dig att du vet att om det händer med någonting, du gör inte så mycket. För det finns ett nästa liv. Och det finns ett jannah som jag kämpar för. Hur? Genom profeter och sändebud. Och via deras historier kommer du också lära dig hur man behandlar motgångar. I varenda sändebud, vi kommer komma till det inshallah, varenda profet och sändebuds liv. Så hittar du någonting, jag lovar dig, som passar ditt liv. Jag har problem med min familj. Ah, vi hämtar den här profetens liv, kolla där. Jag har problem bror, staten hit och dit, jag är förtryckt. Vi har hämtat hans surat Yusuf här, läs där. Vad gjorde Yusuf a.s. Jag har problem med det här, du förstår inte, jag är ensam. Så, vad gjorde den här profeten? Varenda profet, vi har någonting till dig i ditt liv. Varför tror du Allah berättar om profeter för oss? För att vi ska ha som sagor? Nej! För att vi ska ta lärdom av dem. Okej, det här hände. De som gjorde de här synderna och gjorde det här. Allah straffade dem så här, subhanallah, jag måste akta mig. Vad hände med folk som gjorde si och så? Vad hände med folk som tillbad andra än Allah? Vad hände med folk som gjorde narr av profeter och sände bud? Allting finns där i. Subhanallah. Så det här är lite kortfattat visdomar och nytter i att lära sig om profeter och sände bud. Du är mer i behov av profeten Muhammad s.a.w. än någonting annat i ditt liv. Ingenting annat. Du är mer i behov av Muhammad s.a.w. Varför? Du kan klara dig utan mat och dryck ett tag. Men utan Allahs vägledning via Muhammad s.a.w. när han kommer islam. Vad har du? Tomt. Här inne. Och om du dör, du är förlorare. Straffas i graven och straffas på domedagen och straffas i helvetet. Må Allah skydda oss alla. Allahumma amin. Så jag ber Allah att han gör oss bland dem som försöker efterlikna profeterna och sänder buden. Allahumma amin. Och att vi går, att vi lär oss om dem och försöker gå i deras fotspår. Och att vi läser deras ord. Och att när vi kvotar någon, vi försöker kvota dem. Vad sa de? Vad gjorde de? Hur bad de? Hur dyrkar de? Alltså hur dyrkar de Allah ens? Hur hade de tålamod? Vi pratar om tålamod. Hur gjorde de när motgångar kom? Hur var de med familj? Hur var de med andra? Hur var de med barn? Hur var de? Det ena och det andra. Vi lär oss allt från dem. Men det här går inte. Den här kärlek och respekt och allt går inte att få om inte vi lär känna vem de är. Och därför vill jag gå in med ett intro innan jag hoppar in till den första profeten. Förstår ni? Så att jag inte bara börjar. Jag pratar om profeter och folk lyssnar. Och de tänker, mashallah, han var en god människa. Men det var förut. Kalas. Rahat. Yani det är över. Nu är det nya tider, Musa. Glöm nya tider. Spelar roll om det är nya tider. 2025, 2100, 2000, jag vet inte vad. Profeten Sallam sunna och hans liv kommer ändå fortsätta att inspirera tills den här jorden har försvunnit. Subhanallah. Hänger ni med? Så det finns inte så här, bro, det var förr i tiden. Hämta någonting nytt, någon ny. Vi behöver ingen ny. Alhamdulillah. Hans vägledning är så perfekt som Allah har gett honom att den fungerar idag och den kommer funka fram tills det är över. Tills allt är slut. Hänger ni med? Och tänk dig att Allah väglett dig till att ens få följa det där. Ser ni inte hur länder och andra, de byter hela tiden saker och ting. Tankar, idéer. Det här året, det här är okej. Nästa år, det här är okej. Du vet, du blir förvirrad. Ett år, du var, fem år, du var ja. Sen bara, nej, det här är nej. Nej, nej, nej. Halal. Nu är det haram. Det är haram, tabu. Du blir förvirrad. Om 10 år, man kanske inte ens får prata i mobil. Man anses vara sjuk i huvudet. Okej, nu ska man prata i något annat. Subhanallah. Är det så? Vi själva har växt upp med det här. Vi har sett hur varenda epok har en ny grej. Profeten sunna alltid. För 1000 år sedan tills idag. Och den kommer fortsätta. Och Allah har gjort så att du får följa den. Ska vi inte vara tacksamma? Att Allah har väglett oss. Ändå vi byter ut den mot andra saker och ting. Och vi försöker hitta lycka och vägledning och framgång i andra saker än i det som Allah har sänt. Det är omöjligt och du kan leta hur mycket du vill. Och du kan samla på dig hur mycket papper du vill upp till himlen. Och det spelar ingen roll. Du kommer ändå inte få den här sötman av iman om inte du följer det Allah har sagt. Det kommer alltid finnas en tom spot, en tom plats i hjärtat. Det är den där platsen. Du måste fylla den med vad?
Subhanallah. Hänger ni med? Och varför är det viktigt att tro på profeter och sändebud? Någon som vet? Iman har 6 pelare. Det kan ni, inshallah. Om ni inte kan det, det kan ni nu. 6 pelare. Att tro på Allah. Att tro på änglarna. Att tro på uppenbarböckerna. Kutub. Vad är den fjärde? Ha? Ni får svara. Att tro på sändebuden. Rusul. Femte. Att tro på domedagen. Sjätte, att tro på ödet. Qadr. Det goda i det och det dåliga i det. Eller det onda i det. Så vad var den fjärde? Att tro på profeterna. Så det hör till iman. Du är inte ens muslim om du inte tror på Allahs sändebud. Subhanallah. Så det är ingen liten grej. Det är ingen sån här, du kan vara muslim. Det här med profet sändebud, skippa det där. Du behöver inte tro på det. Det var förr i tiden. Behövs inte. Finns inga bevis. Nej. Utan det hör till den fjärde pelaren av iman. Och hur vet vi det? Via en hadith som finns i Sahih Muslim. Den kallas hadith Jibril. När Jibril a.s. kommer i formen av en människa och frågar profeten s.a.s. vissa frågor. Och bland de frågorna är: berätta för mig om iman. Akhbir mig anil iman. Förklara till mig, vad är iman? Han frågar profeten s.a.s. Och bland iman var, profeten s.a.s. sa, att du tror på hans sändebud. Att man tror på sändebuden. Så idag tänkte jag gå igenom lite kort intro om profet och sändebud. Och vad man måste tro på kring sändebuden. Det här är jätte viktigt. Det här är viktigare än alla lektioner som kommer komma. För det här måste man tro på om varje sändebud. För kanske det dyker upp någon som säger: brorsan, jag tror på profeterna och de vet det dolda. Och de kan styra saker och ting. Och de är, du vet, Allah är här och de är bredvid Allah. Och de, nej, då har han tro fel om sändebud. Eller att han säger: jag tror på sändebuden. Och han står och ber till sändebuden om hjälp. Till exempel, jag har ont i ryggen. Jag ber Nuh a.s. om hjälp. Då har jag missförstått tron på sändebuden. Eller jag ber profeten s.a.s. Jag är sjuk och hostar sådär. Jag ber han om att bli frisk. Är det rätt? Jag frågar, är det rätt? Varför är det inte rätt för? Är inte han världens bästa skapelse? Ja. Men inte han världens bästa skapelse? Har inte Allah utvalt honom till att, vad heter det, vägleda människorna från mörker till ljus? Så jag ber honom om hjälp. Vad är faran med det? Det är bara en dua bara. Vad sa du? Det är kirk. Många förstår kanske inte vad ordet kirk är. Vad är kirk? Avguderi. Det är att man tillber andra än Allah eller dyrkar någon vid Allahs sida. Och det är den största synden som finns. Och den är jätteutspridd bland folk och bland muslimer som inte har kunskap, riktig kunskap om Allah och hans religion. Så vad är en profet och vad är ett sändebud? Det egentligen finns massa olika åsikter om profet och sändebud och skillnaderna mellan dem. Men egentligen är det nästan samma sak. Ett sändebud, de brukar säga, är en person som har fått en risala, ett nytt budskap. Och en profet är en som har kommit och han fortsätter på det budskapet som var. Han får också uppenbarelsen från Allah, men han fortsätter med samma budskap som sändebudet fick innan honom. Och fortsätter att sprida det bland förklaringarna, och det finns många olika förklaringar. Det första sändebudet var Nuh alayhi salam. Vissa kanske tänker, var det inte Adam? Adam var första profeten. Så här skilde man. Det första sändebudet är Nuh alayhi salam. Känner ni till Nuh? Vi kommer gå igenom hans historia också. Nuh som byggde en ark. Och de har gjort massa skoj om det här nu. Noahs ark, och de har gjort tecknat, och de har gjort skoj, och de har gjort driveri, och de har gjort musikvideo, tror jag, till och med om det här. Och ibland de gör så här att, du vet, tecknat med djur, och djuren, de är Noahs ark. Du vet, subhanallah. Vi ska inte skoja om profeter och sändebud. Eller måla dem på det här sättet, eller liknande. Wallahi, när man pratar om dem, det är allvar. Allah subhanahu wa ta'ala har nämnt i Koranen: inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wa nabiyina min ba'di. Att vi har gett dig vår uppenbarelse till profeten Muhammad s.a.w. Vi har gett dig vår uppenbarelse liksom vi gav Nuh och de profeter som följde honom. Och det här är surat Nisa. Ett av bevisen de lärde nämligen på att Nuh var första sändebudet. Bara som en extra bonus. Så här faida. Det är inte att du måste känna till det, men det är bra. Då vet du. I min religion vi tror på Nuh a.s. Hur mycket folk än skojar om de gör mobilreklam med någon som ska spela Nuh eller Musa. Det spelar ingen roll för oss. Ha?
Vi följer inte det där, utan vi tror på riktiga Noah alayhi salam. Och där även nämns i hadith Bukhari också om att han är det sista sändebudet. Och vem är det första sändebudet? Vem är det sista sändebudet? Är någon som vet? Haji. Mashallah. Sista sändebudet, Haji, du är med oss. Det var att man är rädd att svara. Är någon som vågar svara? Varför även när du kan svara 1000% vi är rädda att svara? Har ni märkt? Om vi säger 1+1 nu, ja, han vill säga ta någon annan. Jag är själv så där. Är någon som vågar svara? Vem är sista sändebudet? Vem? Är du säker? Ja. Ja. Vad 1000%? Inte säga det Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 1000% Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sista sändebudet. Är du med Zeka eller? Sista sändebudet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah själv nämner: "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin." Att Muhammad är inte fader till någon av era män. Han är Allahs sändebud och profetlängdens sigill. Han är den sista profeten och det sista sändebudet. Så om det dyker upp någon nu här i Husby som det dök upp för något år sedan och säger jag är Allahs sändebud, kommer ni ihåg? Ha? Kommer ni ihåg min lektion jag hade just beträffat här? Han som dök upp, han var Allahs sändebud, han sa. Må Allah vägleda han. Amin. Det var på riktigt, jag har vittnen här. Han, om det dyker upp en ny sån här, då vet att han är en lögnare. Han ljuger. Eller han har wiswas bara. Han har fått viskningar. Eller jinner stör honom. Eller han är psykiskt sjuk kanske. Att han har fått för sig liknande saker. En dag han säger han är profet. En dag han är sändebud. En dag han är någonting annat. Den tredje dagen jag vet inte vad. Må Allah skydda oss alla. Allahumma amin. Och Allah har sänt sändebud till vartenda folk. Varje folk har fått ett sändebud. Även om vi känner till dess namn på det här sändebudet eller inte. Alla har fått någon. Allah har skickat till dem. Allah själv säger i Koranen: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتِ. Är ni med grabbar? Allah har sänt ett sändebud till varje nation. Kolla på den här versen. Till varje samfund, till varje nation har vi låtit ett sändebud komma för att förkunna, eller för att göra da'wa till vad, kalla till vad. Dyrka Allah och håller borta ifrån avguderi. Det är surat An-Nahl. Alla profeter, de har olika lagar ibland. I när det kom till vissa saker i halal och haram. Det kan ha funnits en tid vissa saker var halal. På den tiden blev haram sen. Eller haram på den tiden blev halal sen i en annan profets uppenbarelse. Men det fanns en sak som var med en röd tråd i varenda kall som kom. Från första till sista. Är det någon som vet? Är det någon som vet vilken röd tråd som finns med? Du har svarat förut mycket. Låt någon annan komma in. Är det någon som vet? En röd tråd i varenda kall som har kommit. Ah, Aras. Tauhid. Vilket innebär? Ah. De har sagt en och samma sak överallt. Dyrka endast Allah och håller bort dig från avguderi. Vilka synder folk än har gjort. Dyrka Allah och håller bort dig från avguderi. Många frågar mig: Musa, vad är lösningen på problemen i orten? Vad är lösningen på det här? Hur kan vi bota si och så? Hur ska vi förebygga? Hur? Det ena och det andra. Vet ni vad mitt svar är? Jag skäms inte. Det är inte så att jag ska komma här halvtimme med detaljerat svar. Enkelt. Vet ni? Om folk bara följde tawhid egentligen här. Om varenda ungdom som gör kaos hade dyrkat Allah så som han bör dyrkas. Bett sina fem dagliga böner. Bett sunna bönerna. Fastat när han ska fasta. Betalat almosa och hans pengar. Och ätit och druckit halal. För han vet om jag äter och dricker haram. Och tjänar haram pengar och äter och dricker haram. Min dua gills inte. Om han vet det här. Kommer vi ha de här problemen? Ha? Nej. För han kommer veta. Ej vänta. Jag får inte skada en annan människa. Ja okej. Okay. Haram pengar. Dua gills inte. Jag får inte ta någon annans pengar. Jag vill röka på, det går inte. För det är khammer i den här drogen. Och khammer, min bön räknas inte 40 dagar. Det är katastrof, jag kan inte stå där och jag är påverkad. Det betyder att jag kan inte röka den här. Han tänker att jag ska röka på kvällen. Det kommer kanske finnas kvar tills på fajr. Okej, det går inte heller. Kanske jag blir beroende, då måste jag varje dag. Då måste jag ha pengar och de här pengarna, jag måste bli kriminell. Allting går emot, bara raka vägen mot helvetet, eller hur? Så förstår han tawhid. Vänta, Allah hör och ser mig. När jag ska göra inbrott,
Jag är låsmästare, jag öppnar alla lås. Men Allah ser mig. Och Allah hör mig. Och Allah vet mer än vad som händer i mitt hjärta än jag själv vet. Ni vet saker som finns i hjärtat som vi själva, det har inte ens kommit upp till vår hjärna att vi ska tänka och det har kommit ut. Allah vet. Subhanallah. Så är man medveten om Allah, då håller man sig borta ifrån det här. Eller hur? Även om du inte är rädd för lagen då. Typ säger jag inte rädd, vadå? Jag kan sitta ett år, 6 månader för att ha skjutit någon. Det är inga problem, 1-2 år. Vad är det problem? Men vänta, på domedagen jag ska stå framför Allah, han ska hämta den här personen, jag kommer stå ansvarig, vad ska jag säga? Det första som kommer dömas mellan människor på domedagen, inte mellan dig och Allah, det är bönen. Mellan dig och andra människor är blodspill. Det är blodspill, att jag, om jag har knivhuggit någon, blod, dödat någon och så vidare. Allt det här kommer jag stå ansvarig för. Så förstår jag dyrkan av Allah och är rädd för Allah, ju mer jag dyrkar Allah, desto mer rädd blir jag för Allah. Förstår jag det, då kommer jag hålla mig borta från allt det här. Jag kommer inte störa mina grannar. Jag kommer inte fiffla systemet. Jag kommer inte spela ball här ute och bötfälla folk med ränta. Och ränta är bland de största haram. För jag vet, abo, det kabair, khalas. Jag kan inte bötfälla någon här. Jag kommer inte förtrycka någon. För jag vet att förtryck är mörker på domedagen. Profeten Sassan sa, ittaqud vulm. Akta er för att förtrycka någon. Akta er för förtryck. För inna vulm, vulumat yom al-qiyama. För att vulm, förtryck, är mörker på domedagen. Och det finns en annan hadis vad Allah kommer göra med förtryckarna på domedagen. Han kommer att förvandla dem till de blir jättesmå så att folk kan trampa på dem. Subhanallah. En person som vet alla de här grejerna, lär sig om det här, han kommer försöka leva rättskaffens liv. Han kommer hamna i synder ibland, han kommer hamna i fel, men han kommer inte som sin nisch och sitt liv, jag är yrkeskriminell, det är min nisch, det är min grej. Vad är min grej? Att sälja droger, det är min grej. Nej. Att hamna i fel är en sak. Jag kan hamna i fel, du kan hamna i fel. Vi alla syndar. Profeten Sallam sa, varje Adams barn felar och syndar. Men den bästa av dem är han som återvänder ånger. Men det är skillnad på att jag hamnar i synd idag, över imorgon, på fredag. Och att min grej blir synder varje dag. Varje dag jag håller på med haram. Det är mitt jobb. Om man tror på Allah är rätt för Allah, wallah, man kommer inte göra det här. Men när man har svag iman, som profeten Sallam sa, att varje gång man syndar, så blir det en svart fläck på hjärtat. Tänk dig, jag syndar 150 gånger idag. 150, till slut mitt hjärta blir svart. Jag kommer inte kunna skilja rätt och fel. Jag kommer bli apatisk. Och det är det många av våra ungdomar, må Allah vägleda dem alla, Allahumma amin, har blivit apatiska. Känner inte lycka, känner inte glädje. Kan få hur mycket som helst. Ändå han är inte glad. Det är en tomhet här inne. Må Allah vägleda oss och alla våra ungdomar. Och jag ber er, när ni gör dua, på riktigt, jag är helt seriös, gör dua för våra ungdomar. Att Allah vägleder deras hjärtan allihopa. För det har blivit en tragisk situation för muslimska ungdomar. Ingen bön, ingen, du vet, bra grejer i islam. Till och med i dunia det är dåligt. Okej, okay, de kanske var dåliga i islam och sen de blir bra och de, ändå de blev läkare. De blev, du vet, ingenjör, någonting i dunia. Men inte ens i dunia heller. Så det, varken vi minus i dunia och minus i islam, akhira. 2 minus. Må Allah skydda oss alla, Allahumma amin. Och vägleda oss alla, alla våra ungdomar. För det finns gott i dem allihopa. Alltid det finns gott. Därför vi ska inte tappa hoppet. Gör dua att Allah vägleder folk. Och var inte hård och svär inte åt någon eller någonting. Nej, fel taktik, helt och hållet. Gör dua. När du ser någon han håller på att drunkna, du vill hjälpa han, eller hur? Eller skulle du stå där bara, en gång du sa så, en gång du sa si, kommer ihåg för 3 år sedan, han håller på att dö. Du kommer hoppa in för att hjälpa honom. Samma sak, våra ungdomar som är på väg mot fel håll. Stå inte och peka finger, utan sträck ut en hand. Det är det de behöver, en hand. Om du inte kan sträcka ut den, du kan sträcka ut dina händer till alla och göra dua. Det är det största du kan göra egentligen. Och inte det minsta, jag tänkte säga det minsta. Det är det största, men det är det enklaste du kan göra. Bland de här grejerna i alla fall, vi ska avsluta här strax, är att vi måste tro, när det kommer till tron på profeter och sändebud, det är 4 viktiga punkter vi har kring dem, som de lärde har nämnt, som varje muslim måste tro på när det kommer till Allahs sändebud. Och innan jag går in på det, jag vill bara nämna jättekort att vi måste ha klart för oss att profeter och sändebud är inte gudomliga. De har inte gudomliga egenskaper, utan de är Allahs tjänare och sändebud. Abduhu wa rasulu, som profeten Muhammad Sallam, slav och sändebud. De kände inte till det dolda framtiden, förutom det lilla som Allah gav dem.
Till exempel att Allah berättar för en profet det här kommer att hända. Men generellt, de visste inte nu om 10 sekunder händer det här, om 50 sekunder händer det här, imorgon kommer det här hända, nej. Och de har ingen andel i Allahs herravälde. Att de skapar, eller att de skänker lycka, eller skänker frid, eller att de gör någonting med kometer och planeter, eller rör atomer, nej. Allting styrs av Allah. De har ingen andel i hans styrande i det här väldet. Och de har ingen andel när du kommer till dyrkan till Allah. Att du någonsin får ta upp dina händer och be till en profet. Aldrig någonsin. Du kan be för profeten att vi ber Allah att hylla och sända välsignelse över en profet. Men inte att vi ber till profeten om hjälp. Eller om vägledning. Eller om det ena eller det andra. Även om det är minsta lilla grej. Minsta lilla. Du får inte be en profet om någonting alls. Hänger ni med? Hänger alla med? Jag är Juan. Det här är en viktig grej. Varför? För att när ni åker kanske Mecca och Medina, ni ser andra muslimer som ber där och ibland ropar på profeten och ber till han. Du kanske tänker, ej det är okej, alla, kolla han har skägg, han gör så, jag är också så. Vad ska jag, förstår du? Du gör kirk akbar, större formen av avguderi. Största synden du kan göra i ditt liv. Må Allah skydda oss alla, allahumma amin. Allah säger till exempel, innahu kana abden shakura, när han pratar om Nuh alayhi salam, att han var sannoliken en tacksam tjänare. Och Allah pratar om olika profeter att de var tjänare. Allah säger till exempel wadkur ibadana Ibrahim och Ishaq och Jakob, att minns våra tjänare Ibrahim och Ishaq och Jakob, tjänare till Allah, inga änglar, inga super skapelser eller någonting, nej, de var vanliga människor men som Allah hade valt ut och gett oss som förebilder att följa. Bland i alla fall tron på sändebuden är de här fyra punkterna. Den första är, hänger ni med nu? Det här är det viktigaste. Mustafa, är du med mig? Om du är med mig, alhamdulillah, då vi fortsätter. Det första är att tro på att deras budskap från Allah är sant. Det som profeterna kommer från Allah, vi tror på att det är sant. Är det svårt? Enkelt, eller hur? Det här är det första. Att tro på att det allt de har sagt som har kommit från Allah är sant. Och det är förbjudet att misstro en profet eller ett sändebud. När jag var yngre, jag kom ihåg att vissa muslimer sa, vi har Mohammed och de kristna har Jesus. Har ni hört det här förut? Vadå vi har Mohammed och de kristna? Vi har också Jesus. Vi har mer Jesus än de andra. Vi till och med vi säger Jesus alaihi salam. Och vi tror på att han är i himlen och vi tror på att han kommer tillbaka. Hänger ni med? Men vi dyrkar inte honom. Så det är det första. Att man tror på att allt de kommit med från Allah är sant. Det andra, nu kortfattar jag. Det andra är att tro på de sändebud vars namn vi känner till. Så när du hör i Koran till exempel Ibrahim, Jakob, Yusuf, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eller du hör, vad ska jag nämna? Adam alaihi salam. Då tror du på dem. Eller om du har nämnt sin sunna från profeten sallallahu alaihi wasallam, där han har nämnt en profet vid namn, vi tror på de här profeterna. Alla profeter vid namn, vi tror på dem. Det här är det andra. Vad var det andra? Vad var det andra, Jekhon? Ja, alla sändebud som har nämnts vid namn. För vissa har nämnts vid namn, vid sunna kanske, eller hur? De tror vi på. Allihop. Om någon kommer med en profet, hans namn nämns, vi tror på han. Springer över vad någon säger och inte säger och hämtar hit, hämtar dit, nej, vi tror. Alhamdulillah. Med 1000%. Förlåt mig, det här kanske är fel uttalande till mig att säga 1000. Vad jag vill säga, jag vill betona att vi tror på riktigt. Inte 50-50. Det är många som gör 50-50 med islam. Han gör dua. Jag säger, brorsan, gör dua, du har problem, du är jättesjuk, gör dua. Du vet, funkar det på riktigt? Han testar. Vadå testa? Det är klart det funkar. Om Allah och profeten säger att det funkar, kompis. Om du inte tror, det kommer inte funka på dig. Det är klart det funkar. Du läser Al-Fatiha eller du läser ayat al-kursi, någon spottar 3 gånger, gör dua för dig, gör ruqya över dig själv. Gör dua. Allah säger, وَقَالَ رَبُّكُمْ اَدْعُونَ أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Är här och säger, be till mig, jag ska besvara er. Vadå funkar det? Funkar inte. Det finns hinder ibland som gör att din dua inte går in. Ja, det finns det. Som att du äter haram, dricker haram och vissa andra grejer som gör att din dua inte accepteras. Men generellt, att bara testa sig fram. Ah, vet du, Jenna, jag vet inte om det finns. Men jag gör mitt bästa. Om det finns, alhamdulillah, jag hamnade där. Du, den där, du är inte ens muslim om du gör sådär. Du vet det, va? Om du håller på sådär, du är inte muslim. För du måste tro på de här sakerna.
Det är inte så här, jag ber för om muslimerna har rätt, jag är räddad på domedagen. Och då om muslimerna har rätt? Om du inte tror på att det här är rätt, du är inte muslim. Det här är iman, någonting du måste tro på hjärtat. Inte bara islamspelare, vi har imanspelare, tro på Allah. Subhanallah. Sen den tredje, det här var, den tredje är att tro på det som de har kommit med, som har bekräftats autentiskt från dem. Som någonting som profeterna har sagt. Och det har bekräftat autentiskt att den här profeten har sagt så. Så som vi tror på Muhammad sallallahu alaihi wasallam också, när han har sagt någonting autentiskt, vi tror på det. För det har kommit sekter ibland, grupper som säger nej, jag tror bara på Koran, inte på sunna. Som den där killen som nu jag nämner han igen, förlåt mig, han som kom in och sa han är profet. Han pratade ju med mig ända fram tills vi kom till moskén. Så jag sa, det är maghrib nu, ska du be? Hur ska du be? Han sa, jag ber inte som er. Jag bara, jag vet, hur ska du be? För det står inte i Koran hur vi ska be maghrib. Alla de här som säger vi följer bara Koran, de ljuger. Vadå följer bara Koran? I Koran är det nämnt, du ska följa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hur ska du följa? Vad ska du följa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lever han idag? Nej, han sunna lever. Det är han sunna du ska följa. Hur ska du be duhur? At-tahiyyatu lillahi wa salawatu står inte i Koran. Hur kan du göra at-tahiyyatu lillahi wa salawatu wa tayyibat i slutet av bönen? Hur vet du att du ska säga assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah? Vart har du lärt dig? Säg jag följer bara Koran. Akta för sånt här snack. Folk som hittar på grejer. Det låter bra, du. Jag följer bara Koran. Han ljuger. Vad är bara Koran? Koran och sunna. Det spelar roll hur fint det låter. Det är Koran och sunna. Båda är uppenbarelse från Allah. Det fjärde är, och det är den sista, att de handlingar vi gör ska vara i enlighet med den föreskrift och det som har förkunnats av det sändebud som har sänts till oss, och det är Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Våra handlingar ska vara i enlighet med den föreskrift som har kommit med profeten sallallahu alaihi wasallam. Och det är profetens sharia, eller Koranen. Det är islam. Det är det vi följer och det är det vi tror på som lag och som dom och som allt. Så att vi inte blir så här, jag är muslim, men du vet det här är islam, i Koran, det finns grejer. Ja, jag tror inte på det där. Va? Och du, antingen du tror på hela Koranen eller du förnekar hela Koranen. Du kan inte tro på bitar av Koranen och säga jag tror på det här är från Allah, men de här grejerna det är inte från Allah. Då du tror inte på någonting. Du kan inte ens förneka en bokstav från Koranen, ja ikhwan. Det här är viktigt, för jag träffar folk som är så här. De förnekar saker som Allah har kommit med bara för att det inte passar vår tid. De tänker så här, nej det är skämmigt att säga det här, kanske det inte passar i vår tid. Vad ska de andra tänka? Om 6 år kanske de andra ändrat sig och säger, ej det där var bra, vad ska jag nu? Ska du gå tillbaka på Allah, förlåt mig, jag går tillbaka till din religion. Subhanallah. Det är som skägg. Jag kommer ihåg när jag hade skägg för så här 10 år sedan, jag lovar, folk hade inte skägg, det var så här, Abu han har skägg. Nu ser du någon som inte har skägg. Även han som inte tror på Allah, att han ens existerar, han har skägg, så han är längre än oss. Ja, eller? Han inte sett en så här lång skägg. Så här har man så här, han går med örhäng och hund. Man vet, inshallah han är muslim kanske, jag vet inte. Men du förstår. Det menas inte att man inte är muslim om man har örhäng eller någonting. Det är inte det jag menar. Ni förstår vad jag försöker säga. Ibland man ser folk, man tänker, han är ens muslim, han har så här långt. Det är inne nu. Så ska du spara nu skägg bara för att han har? Eller för att islam sa till dig? Eller profeten sa till dig? Hänger ni med vad vi försöker komma fram till? Vi följer islam i alla tider oavsett vem som säger vad och vem som tycker vad. Det spelar roll för oss. Och det är det som är den sista, att när det kommit en dom från islam så ska vi vara nöjda med den domen. Vi ska vara nöjda med det som Allah har kommit med till oss. Därför det finns en dua vi säger varje morgon. Kan inte den? Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan. Att jag är nöjd med Allah som min herre. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan, och jag är nöjd med islam som min religion, och jag är nöjd med Muhammad sallallahu alaihi wasallam som min profet. Varje morgon vi ser det här. Och kväll. Och den här versen vi avslutar med. I dess betydelse. Allah subhanahu wa ta'ala nämner i dess betydelse. Nej vid din herre. De är inte sanna troende. Förrän de sätter dig som domare att döma mellan sig i alla sina tvister. Och därefter inte i sitt inre. Har någon invändning mot dina beslut. Utan underkastar sig dem helt och fullt. Det är surat Nisa vers 65. Att när islams dom kommer till oss. Det är så här. Nu jag blev dömd i islam, i giftermål eller vad den är. Jag vill ha en dom i det här. Vi går nu till en imam. Det har hänt så här. Och han dömer oss med islam. Han säger till oss, nej enligt islam, du gjorde fel. Då du måste acceptera.
Det är det den versen, profeten lever inte idag, utan religionen lever kvar. Och det här var det som jag ville dela med mig av från den här veckan, inshallah, den här lektionen. Och nästa vecka, jag tror inte ens jag kommer då ens ha börjat med Adam a.s. utan fortsätta på en introduktion om profeter och sändebud. Ännu mer, inshallah. Och stäng av, du kan stänga av nu, inshallah.